That's it, sponsras av Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är dagens fråga. Om du, det är, kolla, både du och jag. Men om du kan så borde du, alltså, vadå? Det är ju en fråga så här, kan du finansiera din startup så självklart gör det. För det är ingen idé, men man kan ju tänka så här, ni ser inte emot, jag lägger upp bollen så får du svara. Du får säga emot. Nej, men jag vill inte. Men ja, det kan ju vara att du tänker så här att, jag kan självfinansiera. Men då blir det lite tufft. Mm. Det blir lite jobbigt. Mm. Jag kan inte gå på semester. Mm. Nej. Jag kan inte ha det hur bra som helst. Jag får liksom äta bröd och dricka vatten lite tag. Då kan man tänka, men jag tar in den finansiella, ska jag ändå leva livet samtidigt. Fast alltså, okej. Okay. Folk gör ju det. Då säger jag emot. För då kan jag tycka så här. Då lever du ju livet på andras pengar. 100%. En investerares pengar ska ju gå till att bygga bolaget. Ja. Men så om du tänker att om jag får leva livet så bygger jag bättre. Jag förstår vad du säger. Mm. Men det är också så här att om du har pengar och så vet du så här, okej, jag kan inte gå på semester och jag kan inte gå på Sturehov typ varje fredag. Då kanske det är bra. Alltså det är så här, du måste, det här är din baby. Du måste ju så här föda och ta hand om din baby. Prioritera rätt. Ja, och då kanske man så här, som, och sen som investerare skulle man få veta så här att men du har jobbat för ditt bolag nu i ett år. Du har typ käkat nudlar och jobbat stenhårt och kanske sparat in på semestern. Ja. Då är det ju så här, här får du mina pengar. Ja. Men om du skulle säga till mig så här, men jag har varit på semester 5 gånger i år och jag går och dricker champagne. Absolut. Jag vet inte riktigt. Jag håller med dig. Jag tycker att vi har varit inne på det här. Men det har blivit trendigt att vara entreprenör. Men det har också blivit trendigt att be om pengar. Man, det känns som att man letar pengar innan. Mm. Ja, innan du ens har startat bolag. Ja, men jag ska ju finansiera det. Varför ska du ha det? Ja, men jag behöver pengar. Men har inte det lite grann också med det här göra som vi pratade om tidigare, det här med mod och rädsla lite grann, att vissa som då ska starta bolag, de vill gärna behålla det de har, så här, sitt lilla, sina sparpengar och kanske sin anställning. Du vill ha kakan eller vad det heter. Men du vill ha kakan och äta den. Jag vill äta den och kakan. Men, men jo, visst är det så, men jag tror också, som jag sa, att vissa saker blir så jävla trendiga. Mm. Och det är två saker när det kommer till det vi gör. Det ena är att man är en rockstjärna om man är entreprenör. Mm. Det är alla är entreprenörer idag. Mm. Ja, så här. Men det är också trendigt att ta in kapital. Mm. Why? Jo, men det är också för, det är en annan fråga kanske. Men det tror jag är lite grann för att då får du beviset på att din idé är bra. Ja. För att någon annan vill investera i dig. Ja. Men jag tror i alla fall... Det är många som går på investeringsrunda, det kallas. Mm. Ena gång på en runda och dra in affärer. Och det här har vi pratat om. Absolut, det har vi varit inne på. Liksom, det, är liksom, det är ju bättre att dra den rundan och ta in affärerna än gå en runda och lägga all den tid för att dra in kapital. Visst. För det är låna eller äga. Ja. Nej, men jag skulle i alla fall säga att om det är så att man har egna pengar och man känner att man kan leva lite snålt ett tag, så go for it. That's it. That's it.